tycker är en oerhört duktig och framsynt och pigg liten slyna. Ja. Det sa jag faktiskt till henne på kongressen när hon låg under mig. Att nu Demona, ta nu ett riktigt grabbatag i nappakudden, för nu kliver pappa upp ett pinnhål. Det sa jag. Ja, det kan jag säga. Att, det kan jag lova er. Ska man borra en skäggbiff i kvinnoförbundet, då är det Mona Sahlin. Ja, men hur ung kan man vara när man blir pappa? Var är gränsen, tycker du? Hur ung kan man vara? Ja. Ja.